Hallå där. Ja, då är vi tillbaka med en ny video. Idag ska vi spela Gloria och Victorious, som är ett spel jag har spelat i 2 dagar typ. Väldigt bra mycket, och jag tycker det är väldigt roligt. Jag har en karaktär som är level 3 och en som är level 1. Och då hade jag tänkt att bara för den här videon så hade jag tänkt att skapa en ny karaktär, så att ni får se hur det är. Och ja, så då har jag spelat lite och jag vet att helst skulle man ju välja en Dogress, för att de, jag vet inte, alltså det är såhär, sköld är häftigt och så, och det är väldigt väldigt effektivt. Men såhär, tvåhandsvapen gör extremt mycket skada och det går att blocka med dem också. Så då har jag lärt mig att det här är nog bäst. Men ja, nu kör jag då. Då ska jag göra min egen kropp här. Jag brukar alltid välja dra sådär. Sen typ sådär. Jag tycker att det passar jättebra. Men jag får bara köra så här. Skulle ändå få det. Den här. Det är de mest vikinghår det här. Jag är riddare nu. Min andra karaktär är vikinghår. Tolskan. Så jag kan hitta den här så här. Mellan viking, romare. Riddare. Jag är fast med det här nu. Det är så roligt. Ja. Vad får jag göra? Vänta, det här gäller det. Ja, han är favorit. Det var bra så här. Tatueringar, sådär och sådär. Jag älskar det här. Jag älskar hur det ser ut sådär. Eller ska vi välja så här? Ja. Oh. Okej, okay. Det var det. Ja. Bra och fjärna. Det är inte så likt. Massa skydd på det. Det här gäller att göra kostym. Successful journey means. Så bra äventyr. Medans med att say earning loot. The most efficient way to defeat an enemy is to what would you like to show you a character? Where will it be better? Jag skulle nog helst vara i, inte där. Lite längre fram. Just då ska jag säga här. Jag brukar alltid göra sådär och det är inte alltid fungerar jättebra. The best strategy when charging an enemy in position is to eliminate one soldier. Enemy soldiers. Jag vet inte riktigt. Jag
Jag brukar köra med min kompis. Det här Bunny Tyson, så jag känns det, men annars ska jag nog välja det här. Så ja, jag ska... Ja, ska jag... Ja, men jag ska ju inte vara en sån, jag ska vara en... Guardsman, sådär, ja. Nej, jag gillar den här. Se på det svärdet, så... Det är långt, det är tungt, det är kraftfullt. Men... Okej, nu kommer vi till det här. Ökar hälsan. Så det här är lite stats. Tålighet, fingerfärdighet och styrka. Ökar uthållighet, ökar basskadan, ökar tålighet mot huvudvapen. Det här gör typ mer skada med svär, pilbågar, knivar och så vidare. Increases piercing damage reduction. Increases stamina reduction. Så du får tillbaka sin stamina mycket bättre. Snabbare menar jag. Ökar tålighet mot truppskada, ökar uthållighet mot det här som kommer att bli. Vänta. De här två. Allting är jätteviktigt. Men annars ska jag nog helst ta... Vet du vad, jag är faktiskt glad så här, men det är så här... Jag levlar upp med tiden och det är ganska lätt att levla upp och det är roligt där. Karaktär är snabb. Okej, vi tar lite skulder med sånt. Nej, vänta, jag ska göra så här. Streck. Oj, hotfile. Så. Ja, skapa karaktär. Ja. Okej, jag tror att det finns en... okej. Max amount of character. Okej, man kan bara ha tre karaktärer. Jag funderar på att ta bort den här karaktären. För att det här är ju vikingen och jag kan inte avleva det. Så... Här hela min kurs. Eller kanske det här är min... Ja. Jag tycker en... Jag tänker bara göra snabbt en karaktär här. Okej. Jag tycker jag är en pivotskille, så jag menar... Så... Ska vi ha riktigt mycket skägg? Ja, riktigt mycket skägg och... Jag vill se som Jesus. Nej, kanske. Så här. Jävlar dig. Jag ser ut som en barbar. Men... Kanske lite. Sådär, det här är System Archer. Sådär, det gillar jag. Fint. Sådär. Jag vet att jag kommer. Det här kommer att bli min baskarakter. Eller vänta, nej, vi skippar först. Scout, ja. Då tar vi... Oj. Så. Vänta, oj, vad intressant! Så här, med det olika stats för varje karaktär. Det här är riktigt intressant. Okej, ja. Det ökar hälsan. Ja, hälsan är så viktigt då. Jag kan stå ganska långt bak. Okej, ja, det finns inte. Ja, det är nog viktigast. Det här är nog viktigt, tror jag. För att det är så här.
Man ska egentligen hamna så här närstrid, så det är nog bra så här. Ja, men jag tänker såklart ta den här killen och så ska se hur det går. Och ja, jag har pratat karaktärerna, men spelet. Ja, så det är typ medeltiden, riddare och vikingar mot, alltså riddare mot vikingar mot romarna och så vidare. Och det här spelet är en early access. Om jag har hört rätt så håller det på att göra så sex människor, jag vet inte vilka, men sex människor håller på att göra det här spelet. Det här på Steam kostar egentligen 20 EM, men jag fick det för, vad var det, 5 EM, för det var väldigt hög grejer. Ja, och jag älskar det här spelet, det är det en av de bästa spelen jag har sett, och det, grafiken är så bra, alltså det är... Jag har högsta grafiken där just nu, men alltså, ändå, det är så jävla snyggt. Jag bara älskar det. Ja, då hoppar vi in då. Vänta lite. Jag har lite problem med saker här. Ja, det finns ju liksom. Aha, ja. Ja, men ja. Då får vi bara göra så här då. Lite trubbel här, men... Okej, bra. Bra. Ja, då återgår vi till spelet. Ja, så här ser du. Ett jätte vackert spel. Ja. Okej. Jag vet inte, alltså det är... Alltså jag blir helt stum när man tittar på det här, för det, alltså spelet är så snyggt. Jag älskar det. Men ja, här är alla människor då. Och de som har namn ovanför, så där det står typ god hälsa och typ skadad eller döende. Det kan stå vad som helst, det beror på hur mycket liv de har och så. Och det är riktiga spelare det här då. Här kommer den till. Och när det står namn under deras namn, det här är, det där är deras namn. Och sen har vi den där långa namnen där, det är deras klan kan man säga. Och det är deras liv. Det är så här. Det är ganska häftigt det här, men... Ja, du kan hålla in allt för att du rör runt på musen och allt. Det här har du ett svärd. Årets långsård och sen servicesårsård. Jag tror att man får en sköld. Ja, här är guild. Ja, men då kan man heta...
försöka mäta det. Det är redan taget, okej. Okay. Jag har flera klaner med mina andra gubbar, men... Ja, det funkar. Okej, okay, bra. Och här är jag då. Ja, men jag ska bara snabbt göra min lilla klanskylt här. Så sen när man tar över ett ställe så kommer man ha en egen banner. Alltså, jag kan visa er senare sen. Det är ganska häftigt. Men annars ska jag bara... Och där hakfil. Hak. Ja, men det är ju en hak där. Det är ju häftigt det här. Ja, men... Så duger med det. Och sen så lägger jag till kanske... En sån där. Jag vet inte. Vad som helst. Så det blir så häftigt det. Jo, något jag ska göra är... Lägga lite andra saker där. Jag får rum med det. Bra. Jag ska bara dra upp det lite. Det finns det här. Titta, man kan använda, titta, det här ser bara ut som något konstigt tecken bara. Men titta, man kan göra så här. Så att det blir så här. Det ska säga. Man kan rotera. Oj, herregud. Nej, okej, okay, ja. Okej, vi går faktiskt här. Det ser bra ut. Oj, den här örnen. Jag vill ha den i svart, tror jag. Åh, nej. Vit. Ja, vit. Vit för duga. Och sen... Sådär. Ja. Sen det här nu ska vi se. Då kan man dra den och... Oj, jäklar, vad är det här? Så. Kan dra den och sidan. Man kan dra den och sidan. Och man kan dra... Jag ska svänga den där. Så där. Så. Sen, nu har man typ någon slags... Så här... Jag tycker att det är fint i alla fall, men ni får tycka vad ni vill. Kanske jag ska lägga någon slags zon. Minska den lite. Så. Och så tänker jag att det är såklart. Där. Vi tar en gul zon. Oj, va? Vad händer? Så. Det är lite konstigt där, men den klarar sig. Jag ska också göra den här gul så att det blir starkare. Så ja, oj herregud, det är mycket bättre. Se på skillnaden. Det där är så mycket bättre. Wow. Nej. Så. Jag vet inte vad jag grå är. Jag tror att det är den där ringen. Den ska vara röd. Så. Det är inte så att folk kommer att klaga så mycket, men... Ja. Accept. Så. Det är fint det där. Så det som jag pratade om var att finns det någon sån här? Nej. Men det finns sån här. Typ här. Vi kan få dit sen. Nu har jag en quest här bort, tror jag. Ja, man kan se på kartan runt där. Det är frågetecken i quest. Och det finns en sån här legend här som jag inte ofta använder för att... Det är lätt att komma ihåg saker. Men det här är typ, man högerklickar så kan man sätta så här point, du ser på mappen, att man, dit ska jag föra, och ifall du vill komma någonstans, så hit, där jag ska föra sen. Och då ser du att, okej, okay, ja. Links, jag tror att det är sån här, några links här. Men trubbiga betyder att det är typ så här, det är krig här emellan, det är typ så här, tajta band här. För att vi inte direkt vänder med någon här. Det här är häftigt, alltså det här är en stor mapp också. Det här är Romariket, det här är riddarna och det här är vikingarna. Bara så att ni vet, Midlands, Ismir och vad heter den här? Sangmar Empire, ja. Då vet ni det. Jag tycker att jag tar bort den här. Fokusplay, så.
Och då kan man högerklicka här ute på kameran för att titta runt och så vidare. Och du kan röra dig. Sådär. Och du kan gärna ducka i det här spelet, men du kan springa. Och du har en stamina där nere som du kan se när, som går ner när jag springer. Och jag har liv och så har jag ett. Vänta. Har jag ett. Två. Tre. Fyra. Fem. Men det finns här. Ja, en sköld. Simple buckler. Ja. Och sen en sådär sex som man kan förstå sin inventar med den där och fyra. Ja. Tycker bara jag sådär. Så, den är lite sköld också. Så om jag tar typ ett enkelt svärd så har jag sköld. Och då kan jag blocka med att trycka in högerklick. Och sen har jag hunger. Och det här är en hacka som du använder för att hacka sten. För att få material för att göra saker. Svärd, sköldar och så vidare. Det här är en yxa du kan hugga trä med för att göra... Ja, han tar vapen och så vidare. Ja, där, så kan du få lite awards för att göra saker. Det här är en daily award. Det är tredje dagen jag spelar nu. Men du kan få så här defeated bandits. Så ska att du döda massa enemies och sånt. Så kan du få rewards för det. Och så får du lite XP och kanske lite saker. Jag vet inte. Massa saker. Det är alltid random. Ja. Så då är vi här med kapten Robert. Och då är alla quests här. Där det står give us this day. Or Dally Wine. Och det står talk to Robert. Och så pratar man här. Och ja. Då så kan man göra så här. Och så vidare. Jag brukar ofta sitt läsa. Att jag brukar ofta trycka det. För det betyder att hålla med och så vidare. Det är bra att man håller med. För då får man mycket quest. Och quests är roliga i det här spelet. Och, ja. Och så kan du trycka på F. Det gör man den. Alltså att du kan springa snabbare. Men jag skulle helst ha det här equipat. God sampar. De här är bra plocka upp. Alltså det visar att man... Oj, förräkna. Man kan sälja upp mycket, men alltså jag har inte förstått mig på de här försäljningssakerna. Det är jättekonstigt tycker jag, men du kan äta det. Och jag tyckte att det är någon food. Jag tyckte att det är någon så här matvitmilksgrej. Men vad vet aldrig. Vad är det här? Ja, det ser man nu. Get the wine. Aha, det här var min vision, okej. Okay. Varför kom den här musiken upp? Ja, det där var det konstigaste. Ja, men sen här, det där, i den blå cirkeln området, mission är. Eller så kan det vara någon slags event bara, någon slags övning eller någonting, det kan vara som helst. Men, ja, och då, ja nu är den borta för jag är klar här. Och då står det talk to Duncan och då måste jag fara mot det. Gröna sträcket, vilket är mitt huvudmission. Där har vi en bandit, tror jag. Thief, ja, shoot. What would you need? What do you need? Så det är inte så svårt att levela upp, men man vill levela upp. Det är så här. Ja, man får bra saker. Och man kan uppgradera sina stamina och så vidare. Här har du det. Det här jag... Så det är här så här styrka, tålighet och fingerfärdighet. Det är mest tålighet då. För jag är ju en buff, biffig jävel. För jag har ju sån här. Så det är nog mest den här. Tre där. Och två där. Det här är inte så viktigt tror jag. För det är mest en pilbåge till det här. Men ja, alltså man får ju alltid en pilbåge. Men det är inte direkt att din gubbe gjort för det. Så här får du ranker sen. Och så vidare. Så ja. Det är riktigt öppen värld också. Du är aldrig fast någonstans. Du kan seriöst raka vägen springa dit. Men du, som sagt, du behöver mat. Så det är nog bäst att alltid hålla koll på din hunger. Så att du inte så här, börjar svälta. Och eftersom att jag är mättad. Det finns en liten streck där som visar att. Om strecket går under där så visar det att jag är hungrig och då så typ får jag minus i allting och då måste jag äta för att hälsa plus två. Jag så här
så här, mitt liv går upp mycket snabbare när jag vet och så vidare. Och ja. Och det här är en newcomer, då är det typ att jag är inte en newcomer, jag har spelat i 3 dagar, men jag har fått en ny karaktär. Så får jag en bonus om jag spelar med kompis, eller han får en bonus, och då är det, ja. Och sen är det honored. Jag vet inte vad det betyder, men antagligen, det är någon boost bara. Och sen är det en safe zone, det betyder att jag inte kan bli attackerad av någon fiende eller någonting. Men det är typ där ute som sägs så nu, ja, och sen är det, jag vet inte vad det här record för, ja, vi kontrollerar typ 30 ställen tror jag att det där betyder. Jag kan faktiskt kolla det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, okej, vi, okej, när man zoomar in så kan man se fler ställen, så. Okej, jag kan visa att vi kontrollerar 30 ställen. Och då får vi alla en bonus. Crafting chance och amount of gathering resources. Så alltså, man får plus på allting. Så, ja, men jag tänker gå och testa och döda han med den här. Och det är som for honor. Det är så här, man kan se så här pilar att om man attackerar sådär så ska man titta dit, och om man attackerar sådär så ska man titta dit. Om man attackerar ovanifrån så ska man titta upp och då gör man sådär. Men det är så här. Det är roligt det här, för jag spelar mycket For Honor också, det är också ett jättehäftigt spel. Det är faktiskt spel som är snyggare, men det är så här, det är bara att för jag älskar att spela. Jag vet inte vad ni tycker. Och då så ska vi se här vad jag plockar upp. Jag plockar upp skor, och det är från banditen, och man trycker på E för att plocka upp någonting. Ja, det här är 20, är det så här. Begravningstjuvar, eller vad den heter. Gravvårdstjuvar. Nu slår han ovanifrån. Nu slår han bara. Ja, då trycker man E och så kan man trycka på E igen för att plocka upp allting. Man behöver inte trycka. Man kan trycka så här, vet man. Man kan trycka så här en, så här individuellt, men. Oj, det glömde jag. Åh, bröd. Herregud, ja. Bröd, det är typ det bästa man kan hitta. Vad hände? Oj, okej. Men bröd är jättebra. Jag tror inte att man kan laga det själv, men bröd är extremt nyttigt och bra. Man får jättemycket mat av det, och det är lika bra hela tiden, för det kan ju bli kallt. Det är så här varm mat som är bra, men det kan bli kallt också. Så bröd är nog bäst för att, ja, det är riktigt mättande bara. Ja, det är merchant. Gud vad jag älskar dubbelsvärd. Vi testar. Det finns här. Det tar typ 3 där. Ja, jag attackerar med yxan. Nej, level 3, titta. Det är så lätt att levla, jag älskar det. Då är det fritt fram, jo. Ja, då kan man. Jag tycker jag fortsätta med det här. Jag måste tänka riktigt smart nu. Jag har lärt mig med tiden att vad man ska fixa och vad som är bra, vad som är dåligt och vad man ska köpa saker och så vidare. Men jag tycker jag Ja, det gick bra. Va? Oj då. Ja, tur att jag inte kände det där, men så att jag tror att det var jag som dör han. Okej, vänta. Jag måste ta den här istället. Au. Kom igen. Det är lite buggat med
med det här, men jag kommer som sagt, det är en early access. Och de kommer säkert fixa det. De är bara 6 människor. Det kommer säkert ta lite tid, men jag kan lugnt vänta. Det här stället så coolt. Ja, jag tycker inte att vi är med mer, för det är inte, det är inte jätteviktigt. Okej, det här stället har jag inte sett. Det ser ut som att de redan har typ garage här. Ska se, kan vi gå in i det? Jaha. Gud vad det är många jag hade i bryggan. Så här, man kan använda ballista så allt, men det är typ... Det är typ, ja, nu funkar det. Och det finns katapulter och allt i det här spelet som är kul. Ja, oh, mitt i prick. Det är så häftigt, jag älskar det. Men ja. Jo, så finns det first person än. Och jag typ glömt bort hur man gömmer hunden här nu, men jag tror det. Vänta nu. Vad är det för knapp att gömma hunden? Toggle free camera, keypad, my... Wow! Oh! Back... Vänta, back quote, vänta, left... Vänta lite. Det där måste jag testa. Back, keypad minus. Titta nu, vänta. Keypad... Vänta, va? Jag förstår inte. Det är intressant nu. Intressant. Left alt. Jojo. Free camera, back quote. Back quote. Quote. Vad hände? Jaha, jag råkade ändra. Men, allt, vänta. Men vad är det där? Display. Där, F6. Men det kan inte jag ha, vänta nu lite. Då måste jag ändra saker. Oj gud. Voice cracks överallt. Då blir jag använda... Gud vad jag nyser. Jag vet inte vad problemet är. Jag vet inte vad det där betyder. Vänta, F6G. Tror det här går? F12 använder jag ändå aldrig. Nej, jo, vänta, F11 blir det. F11, så. Jag måste ändå testa inspelningsknapparna, annars skulle det inte vara så bra, men... Ja, nu borde det gå. Ja, sådär. Och då så kan man... Jag älskar grafiken. Det är så himla coolt. Men jag kan stänga av en sak. Oj, vänta. Så. Det finns det där med grafikerna. Motion, nej. Depth of field. Så den systemar mycket längre. Inte så snyggt, men... Då ser vi mycket längre. Ah, ja. Då så. Men vänta, vart ska jag? Jag sku. Talk to the, vänta, collect wood. Men det här är intressant. Collect wood. Okej, okay, så det är det här.
Sluta attackera stackarna. Det är livet är lätt alltså. Ja. Insufficient stamina, okej, ja. Så jag måste hålla på stamina lite. Det här är ett farligt ställe jag vill gå till. Det är banditer överallt. Ja. Jag ska visa er vad det där neråt höger betyder sen. Det lilla. Det är skills kan man säga. Så. Kan jag vara här utan att bli attackerad? Collect wood. Men det här känns det där. Ja. Då har vi det här. Oh, det här är inte nytt. Vänta, shit, vi har. Ja, då har jag 3 poäng här då. Och vad ska vi se här. Det här är nog viktigt. Ja, sweeper damage to targets and save. Ja. Det viktiga att det här är typ ganska viktigt. Nej, det är det inte. Jag kommer att använda tvåhandsvärd. Så jag skulle nog säga det här är viktigt. För att sen kommer vi till stamina. Stamina är jätteviktiga. Så här, stamina skills är jätteviktiga. Damage increased. Damage dealt at full power. Ja, okej. Huntsman. Time of holding breaker. Increases damage dealt by the enemy shield while blocking your hits. Oh my god. Ja. Då ska jag nog helst ha det där. Bra. Bra, bra. Vänta, jag kan ju vara här. Jag ska bara kollekta lite wood. Hämta lite trä. Vad man vill säga. Okej. Trä är jätteviktigt för du kan laga mat av din mat. Du kan använda det till ved om du värmer upp maten av din spis eller vad heter det? Brasa. Oj herregud, jag spelar ju typ en halvtimme. Ah, ja. Ah, jag är level 5, så på en halvtimme kan du komma upp till 5 typ. Average, för att jag är inte mitt bästa just nu, för att jag måste hålla koll på massa annat, men... men det är typ vad de flesta kommer till, antar jag. Så... Ja, ökar hälsan, ökar uthållighet och baskarna. Jag vill helst ha de här båda såhär likadana på samma våning. Så, fixar det. Okej, okay, jag behöver plocka med trä. Ja, nu har jag fått bli fler såhär skill points. Ja. Sen, stamina, kicking, sprint, swimming. Ja, det här är viktigt. När man springer så vill man helst ha det här på mycket. Så kan du springa längre. Stamina, ja, okej. Okej, stamina drain when attacking holy. Okej, så de här, den här sidan tänker jag gå väldigt mycket. Och sen damage dealt full power. Okej, jag söker ta den och sen den och sen ja, backstab så den också. Sen den. Ja. Så typ det här området ska jag ta. Det ser lite ut som ett hjärta. Ja ja. Så är jag glad så. Ja, då ska jag få tillbaka så finisha missionet här och löpa till. För att jag tror inte att det, jag vet inte om det är bugg eller någonting, men tydligen så levlar man varje gång man gör klart ett mission. Ibland 2 gånger till och med. Gud vad lite skada jag tar.
Jag älskar den här klassen, jag rekommenderar verkligen tvåhandsvapen, för det är... Det är riktigt värt det. För det är inte så svårt att så här, skydda sig själv heller, alltså det krävs lite träning, men det krävs inte flera år, alltså det är nog lätt att lära sig, så jag rekommenderar verkligen den här klassen. Bra, då är vi här. To pleasure, I will farewell. Collect resources in the garden, okej. Ja, den här har jag gjort förut. Eller jag har nog gjort allting förut, men den här är lite förvirrande och lite svår, men... Oj. Jag tycker personligen att det går riktigt snabbt att trycka på ett två gånger istället för att titta på det och sen bara plocka upp allt, för att allting har lite, vad heter det, värde till sig. Och ja, man har ju lite plats och du kan köpa mer. Vänta, en krona. Ja. Slå mig mycket du vill, du gör typ ingen skada. Ja. Lite honung. Det här har jag bara gjort en gång till, att ta lite honung. Jag vet inte vad man behöver det till, men jag antar väl att det är lite bra allting. Man kanske behöver det jättesenare, att det är så här jätteriktigt. Man vet aldrig, det är jättebra att ta allting man hittar. Att vara en skräpsamlare, det är ganska viktigt. För att allt skräp du har plockat upp så kanske har betydelse senare, så det rekommenderar också att du gör, att du bara hoppar över en massa blommor och sånt. Att du ser du någonting, plocka helst upp det. Ja, de här är blinda. Oh, ja. Jag ska vara här borta nu. Det här är garden, tror jag. Wow. Ni såg det där, va? Det var typ en bandit som spanade framåt och sånt. Va? Oh, du, aha. Så jag ska inte collecta dem. Ja. Det är lite eller jag kanske gjorde det. Jag plockade upp lite saker. Jag plockade på nu. Det var allt. Antagligen är det allt du ska göra. Plocka honung så lämnar du. Ja, heavy. Ta alltid heavy, för det är så här. Du har ingen så här. Desto tyngre, desto värre. Eller jo, du drar mer stamina, men som sagt, du kan alltid som sagt levela upp det här. Sen då. Ja, och då kan jag fortsätta med det här. Va? Nej. Ja, jag tryckte på avbryt. Så. Defeat bandits on the market. Aha, okej, båda hitåt. Det här är väl det. Japp, det är det. Och bröd, där. Nu är jag glad, för att bröd är så bra. Det är så viktigt och bra. Simple short, så det är 80 och 80. Ja, då sticker jag inte använda det, för spjuten och bara när du sticker något med det. Och jag har en såhär tillsatt knapp på musen för att såhär stäv och sådär. Defeated bandits. Alltså, nu fick jag en award för att döda 25 banditer. Och då fick jag lite deluded wine. Lite XP. Jo, the Luder Wine, det är det här. Det är ganska viktigt, för du får snabbare health generation med det. Och det håller några minuter kanske.
pengar, du rikar nu. Okej, okay, ingen silver. Har man en silver så vet man. Kan jag få slå? Och vad nära, ett svärd. Okej, okay, också 80. Allting är samma. Men ändå, no- vänta. 1,0. Jag tittar på det overhead slashing som var där. 1,0, 1,0, 1,0, 1,0, 1,0, 1,0, okej. En pillnad, och jag tror att den här är bättre. Ja, ändå, för det är ett svärd. Ett svärd. Ja, varsågod. Ah, ja. Ingenting jag behöver göra. Jag tror det här, ja, det där är med Blacksmith jag pratar alldeles om. Smeden. Jag har gain 101, okej, se jag är redan så level. Det är så roligt det här. Och jag rekommenderar verkligen att du skaffar det här. När det är på rea, jag skulle inte direkt vilja att du ska slösa 20 e på det här. Visst det är värt det, men alltså det är ändå 20 e, alltså 200 kronor vad ni nu bor eller vad ni nu använder. Det spelar ingen roll, men jag skulle helst säga att spara pengarna till när det är rea. För det, jag vet inte hur ofta det är rea, jag kanske bara hade riktigt tur, men bröd, mums. Jag är inte lär mig vad lead utan silver den här grejen. Det var den hette, vänta vad heter det? Men det var det här, honey. Nu kommer den jävla här. Där. Limonite, inte Linionite, Limonite. Jag var nära. Ja, oj, titta. Den är med skada. Får se, den är ju ingen skada när man så här. Man kan, den gör bara skada när man typ stäbar. Vi ser. Nej, men vänta. Nej, jag står över. Jag klarar mig. Eller hur mycket liv har den här kvar? Den här har, alltså, vapen här har hållbarhet. Och den här har 2677 av 3000. Så den har gått ner ungefär 350 procent. Och då kan du betala lite pengar för att reparera saker, vilket är inte roligt för att det kostar pengar. Mycket. Inte riktiga pengar, också spela pengar, men containers empty var 17. Jävlar, vad man lever. Vad är det som händer? Jag behöver faktiskt ta lite stegar där. Gud. Vad loot. Pengar överallt. Wow. Men sluta. Pengar. Åh, det är den sista kistan. Collect clay in the mine. Ja, det tycker jag gör för att lera är ganska viktigt, tror jag. Jag har inte behövt använda det, men min kompis tror jag behövde använda det till något viktigt. Jag visste inte vad det var, men det är nog viktigt. Nej, okej. Bara så att jag har det fixat. Nej, då har jag typ ingen stamina kvar, så jag måste spara lite. Nu blir jag jagad här. Fan.
har ingen stamina. Jag har ingen stamina. Kom igen, kom igen. Stamina. Förlorar stamina av att skydda dig själv. Men det är inga mycket alls. Kom igen. Så. Han har lite pengar på sig. Om det är en kille som har 100 pengar på sig, då är det helt okej, okay, men 200 är typ det, eller 300 är typ det jag har fått mest här. När jag har kört, men... Ja, det här är Clay. Tolv Clay. Vad händer? Jag kan hålla in höger klick för att titta runt medan vi gör någonting. Ja, det är det jag tycker. Jo, vad var det där? Okej. Clay, Clay, Clay. Kom igen. Jag vet att kvaliteten på YouTube inte är bra, men jag har inte riktigt sett professionell sån här inspelningsprogram eller någon grej som jag kan koppla i för att få bättre FPS. Eller tydlighet, alltså jag har ju sett 1080 shit, jag har bara typ 740 kanske, jag vet inte. Någonting sånt, så, men jag ska se i framtiden om jag kan fixa det och... se om jag kan få det fixat och så får ni se hur vackert det här spelet är, för det är vackert. Vi ska bara döda här så att jag får mat. Men det där chicken, oj nej. Helst kommer man inte döda dem, för jag vet inte, man kan få mat av dem, men jag vet inte riktigt hur man gör det. Man kan. Jag ska gå och prata med den här bomben. Jaha, ja. Ah, ja, server startar. Ah, ja, men då är det väl ett bra ställe att avsluta, antar jag. Jag menar... Ja. Ja, jag vet inte vad jag ska göra mer. Alltså, jag kan ju säkert få spela med min vän sen. Och den videon har ju varit en timme lång nu. Och ni har ju fått se lite tutorial bara, men... Jag rekommenderar verkligen att ni skaffar det här spelet och jag rekommenderar att ni gillar den här videon om ni vill se mer. Och jag hoppades verkligen att ni gillar den här videon. Och ni får gärna prenumerera också så att jag vet att ni gillar det här och vill se mer. Och så jag kommer fortsätta med det här och jag kommer fortsätta med CS och jag kommer säkert spela en massa andra spel också. Men ni får ha det så bra tills nu och jag ska se om jag kan fixa min FPS och så vidare. Men ni får det så bra och vi ses i nästa video. Hejdå!